Så att vi säger att den är klar och så ska jag fortsätta tänka på nästa här sidan om som jag har här. Och fixa till lite med vattnet och ja, så får vi se. Ja, jag börjar här med göra lite spegling på stenarna här, tänkte jag. Någonting. Men under coronapandemin, detta evigt återkommande ämne, har det gjort att du har haft extra mycket tid också att greja med memoarer? Alltså du har ju, jag vet att du har sagt att du tycker att det är riktigt segt att sitta isolerad och din fru har varit väldigt sträng att du ska hållas isolerad. Ja, hon håller ordning på mig, den saken är klar. Ja, det är bra det. Nej, men det är klart att det har inte varit så mycket annat att göra i jobbet. Ja, P4 Extra som sagt var i bakgrunden med Björn Skifs. Jag tänkte ju att man kan ju klippa bort allt ljud i bakgrunden, men det är synd ju för att man vill ha in realismen och höra pensavdrag. Och jag tjänar inga pengar på klippet, så att jag hoppas alla har förståelse för det. Och så målar vi vidare. Det har vi skjutit på framtiden, får vi se när det kan bli av då. Men annars har det varit gott om tid att pyssla på gården och ja, tälja på en pinne som jag brukar säga. Härligt. Men du, jag vet att du har en liten verkstad ute liksom i någonstans bakgård, trädgård och sådär. Vad är det du knåpar med där inne? Ja, det är väl alltid lite små saker så där. Jag går ut i snickerboa ibland och tittar och ja. Täljer på pinne. Något som ska, kanske ska lagas. Ja, täljer på pinne. Det är väl något som ska lagas eller något som ska, ja, du vet sådär. Uh-huh. Jag är inte någonsin vidare till snickare, men jag tycker om att pyssla med grejer. Ja. Vi ska prata en del om att minnas och titta tillbaka. Det är en rik karriär du har knåpat ihop som är långt ifrån över. Men jag tänkte vi skulle börja med att lyssna på en av de artister som, om jag är rätt underrättad nu, var en av de som fick dig att börja våga sjunga. Och då tänker jag på Little Richard. Vad väckte han i dig? Ja, väldigt mycket olika typer av känslor och sådär. Men jag minns att när jag första gången hörde honom då, det var väl antagligen på Radio Luxemburg på den tiden. Man rattade in och sådär. Och så hörde jag någonting som, ja, chockade mig liksom positivt. Kan man låta så där? Får man låta så där? Man behöver inte sjunga vackrare alltså. Nej, utan det, bara det var drag och svängde liksom, så, ja, så hände det saker. Och det gjorde att jag liksom kände att ja, men då så, då kan jag väl ta i också. Då är vi ganska många som vill tacka Little Richard för den lilla sparken i rätt riktning. Jo då. Nu har vi valt en låt, den är från 1956, den heter Rip It Up. Ja, bra! Björn Skifs på radio. Trevligt. All right.
Bam, bam, bam. Får vi gå bak och titta lite? Hur ser det ut? Byxorna spricker på scen och sådär, va, i grenen. Det är klart.
här när byxor spruckit. Får jag ställa en personlig fråga? Har du då haft underkläder på dig, Björn? Ja, det har jag verkligen haft. För då vill jag att du bara ska sätta dig i paritet till när Lenny Kravitz, den amerikanska artisten, uppträdde, jag tror, var det på Grönan? Jag ska inte säga det, men han uppträdde, hans byxor spricker. Han hade inte några underbyxor, så det blev väldigt generöst, så kan jag säga. Ja, det var generöst också. Jag kommer ihåg PJ Proby, fanns en artist då på 60-talet, som såg till att byxorna skulle spricka. Dessutom hade han ju proppat byxor framåt. Ja, inte skulle ha lite. Jag är väldigt tveksam. Ja. Mm-hmm. Ja, jag hoppas att det är någon med god övertalningsförmåga som får dig på tråden. Du är hyfsat framgångsrik, får man ju verkligen säga, att du har varit som skådespelare. Men sen, du har ju gjort lite så här röstskådespeleri, Toy Story bland annat. Mm, det fick jag göra, och det var spännande också, men det var svårt. Jag var ingen stjärna där heller, måste jag erkänna. Jag har all respekt för de duktiga röstskådespelare som vi har här i landet. Det finns många. Det var ju en ganska tung roll du fick axla också. Du gjorde ju Woody, som är huvudrollsinnehavare i Toy Story. Och det var ju Tom Hanks som gjorde honom i den här versionen. Jag vet. Ja. Det är inte så lätt, att hoppa i hans skor liksom där och göra något likvärdigt. Men det var ju en bra man att ha framför sig och sådär, och försöka åstadkomma något liknande. Du, jag nämnde ju din hustru här i början, att hon är sträng och håller dig i karantän ordentligt. Det uppskattar hela svenska folket. Men du, ni har varit gifta sedan 98. Alltså, ni verkar så otroligt tajta. Sen 88? Ja, sa jag fel? Ja, jag ber om ursäkt. Jag läste 88 men sa något annat då. Men vad är era hemligheter för att liksom få det att funka och sitta ihop så bra som det ser ut att ni gör? Ja, vi gillar varandra först och främst. Sen har vi ju haft turen och möjligheten att få jobba ihop. Och att vi gillar de grejerna också, den delen av det hela. Tycker väldigt lika om saker i jobbet, eller lagom mycket lika. Det ska ju inte alltid vara jämna tyckanden, utan det är klart att vi käftar lite grann och bråkar, men det är bara bra, för då händer det lite saker. Nej, vi passar väldigt bra ihop helt enkelt, och jag har jättesvårt att vara utan Pernilla. Alltså, det räcker med 5 minuter när hon åker och handlar och jag inte får följa med nu för tiden. Nej. Så kan jag sakna henne otroligt. Så att, och det är väl bara skönt att det kan vara så. Ljuvligt. Vad det beror på, jag gillar henne. Du hade tur i det lotteriet också. Ja, det hade jag verkligen. Ja. Du Björn, om du blickar framåt nu då, vad längtar du efter, vad drömmer du om, vad har du för målbilder? Ja, att få på ett distingerat sätt fortsätta med en färd genom livet. Mm. Det går ju väldigt bra så här långt. Ja då, tack. Mm. Och så får du väl tälja ett par pinnar till då, tills pandemin lägger sig. Det kommer att bli några pinnar till, tyvärr. Eller, tack och lov. Tack och lov. Stort tack för att du var med i P4 Extra idag, Björn Skifs. Ja, men tack för att jag fick vara med. Oh, hooked on the feeling, I'm hard on believing, you're in love with me. It's as sweet as candy, its taste is on my mind. Girl, you got me thirsty. Got a bug right.
Aha, får vi se. Hur ser det ut nu då? Det begicks inget brott när en koran eldades upp i Malmö i slutet av augusti. Förundersökningen har lagts ner, rapporterar Sydsvenskan. Kammaråklagare Sofia Syrén säger till tidningen att det inte kan anses vara hets mot folkgrupp att tända eld på en koran eller något som kan uppfattas som en koran. Utredningen läggs också ner vad gäller den manifestation som genomfördes på Stortorget senare samma dag. Då sparkades det bland annat på en koran. Fler och fler asylsökande tar sig till Portugal. De kommer med båtar direkt från Afrika men också landvägen via andra europeiska länder. Jämfört med Spanien, Italien och Grekland är det låga siffror, men för Portugal är det en helt ny situation. Vår migrationskorrespondent har besökt ett asylcenter i Lissabon. Portugal, no, very precis. 23-åringen här heter Lamin Sandoa och är från Gambia. Han kom redan för flera år sedan till Europa, till Sardinien i Italien. Men livet där är mycket svårt, säger han. I Italien finns mycket mer rasism, påstår han, och är nöjd med att han sökt sig vidare till Portugal. I Italien finns åtminstone 500 000 papperslösa som jordbruket, småindustrierna och turistnäringen hittills har kunnat använda som arbets... Kan jag vara lite... fortsätter att komma. Hur reagerar USA på det? Ja, det beror på vart man tittar. President Obama intervjuades igår och han hade kritik mot presidenten. Han sa att när det är dags för dig att gå så borde du också göra det, ungefär var hans budskap. Trumps före detta nationella säkerhetsrådgivare John Bolton, som ju slutade eller fick sparken beroende på vem man frågar av dem, han har också varit ute i olika intervjuer och försöker mana presidenten och det republikanska partiet att överge anklagelserna om valfusk. Men det här är ju inte någonting som republikanerna alltid går med på att man ska göra. Speciellt inte republikanerna i kongressen som anser och gör kalkylen att de behöver Trump-väljarnas röster i framtida val. Så Donald Trump är inte ensam om att ge näring åt de här tankarna, därför att flera stora delar av hans parti har än så länge inte gratulerat Joe Biden och säger till och med, eller de säger att Donald Trump har rätt att titta om det har förekommit valfusk, och det har ju Donald Trump på ett sätt. Men det här, de här anklagelserna som Trump kommer med om att det har begåtts valfusk utan att presentera några bevis, det är verkligen någonting nytt som andra presidenter inte har gjort. Går det att säga någonting om hur många av hans väljare som är med på hans tåg kring att det är valfusk? Jag tänker att det finns ju republikaner, vanligt folk, vad vi nu ska kalla det, allmänhet, som inte har samma fanatiska inställning än vad man ska säga som en annan grupp har. Ja, absolut, så är det. Och det kom ju tusentals människor och demonstrerade i Washington i lördags som kom dit för att visa sitt stöd, men också för att visa att de vill att valet ska gå rätt till. Men det har gjorts opinionsundersökningar på det där bland republikaner och det visade sig att... Jag håller på att experimentera lite här. Vi får se. Thank you.
Ibland undrar man lite grann om datorerna har ett hemligt liv. Det var mycket riktigt Miley Cyrus i, men alldeles själv framförde hon en låt som heter Midnight Sky och inget annat. Och nu måste jag börja harkla mig också, jag ber om ursäkt för det. Peter Ekström lyssnar du på, och jag säger så här: Sara Larsson, Sabina Dumba, Eva Attling, Pernilla Wahlgren, Carola och Susanne Reuter. Det är några av dem, det går bara att kalla dem för powerkvinnor, som nu har fått varsin månad i en ny almanacka där en del av pengarna går till att stötta ensamma mammor. Så jag är glad att jag kan säga hej och välkommen till initiativtagaren och fotografen bakom almanackan och en av kvinnorna som har ställt upp på bild, och i den här turordningen heter ni Caroline Rosmark och Susanne Reuter. Välkomna till presentationen. Vi ser. Så, jag står väl i vägen. Om jag börjar med dig, Susanne. Vilken månad blev din? Så, jag tycker detta ser mycket trevligare ut. Juni. Än lite mer än bilden, tycker jag. Aha. Kan du beskriva din bild, Susanne? Ja, den är svartvit. Mm. Och jag är i profil. Jag har mörkt hår och jag tittar framåt på någonting. Ja, sådär som bara... Caroline kan fota, det är liksom som att jag ser in i, det kan vara en saga, det kan vara en framtid, någon fantasibild sådär som jag liksom tittar på någon. Och vad underbart att du säger det, för att det känns precis så, att en framtidstro, din blicka är helt otrolig. Och jag står där bland sirener. Underbart, det är en fantastiskt vacker bild. Jag har nu varit in och tittat på varenda bild i den här almanackan. Och innan jag går vidare till dig, Caroline, så tänkte jag bara fråga Susanne, varför kände du att du ville vara med? Jo, alltså jag kände att varför är jag inte med? Varför får jag inte vara med? Är det för att jag är 68 år eller fan är det frågan om? Så att jag tappade faktiskt Caroline där när hon var på TV4. Och så ringde jag upp TV4 och sa, kan vi springa efter henne innan hon går? Och säga att jag vill faktiskt vara med. Det gjorde de. Men, och så pratade vi och så sa jag, på ett villkor, inte en jävla rynka får retuscheras. Allt ska vara som det är. Och då blev hon jätteglad. Så, jag är också väldigt glad när jag såg det, för det finns nästan inget vackrare än ett ansikte som har fått vara med ett tag. Jag välkomnar varje lite så, nu jäklar, nu händer det något i bilden här. Oh ja, kul. Ska jag se, jag ska mörka ner stenarna här, tänkte jag lite. Jag skulle vilja säga att de rynkorna och just precis som du sa, alltså det utstrålar och det man ser av de här rynkorna, jag tycker bara det är ännu mer liksom kraft och förhoppning om att livet, det vi kan, vi har många år kvar och ändå att det är den glöden. Ja, men jag tror också att det är roligt att fotografera sådana ansikten, det kan jag tänka mig om jag har fotograferat, jag tycker det. Ett mycket vackert foto på en väldigt vacker kvinna inifrån och ut, råkar jag känna till. Men Caroline, nu har jag nämnt några av de mer kända namnen som är med. Du har valt att fotografera andra kvinnor också. En IVA-läkare vet jag bland annat. Vad kan du berätta mer? Nej, men jag har gjort det här projektet länge. Jag startade om det 2019 och då blev det bara ett kvinnoprojekt. Och fick man att göra en kalender och så har vi en pandemi och som är liksom, det är så fruktansvärt. Så jag kunde inte göra en liksom, kalender utan att ta upp coronasituationen och pandemi och det som de gör. Alltså, även om jag tycker att mitt jobb, det är viktigt att det kanske skapar glädje och kraft på. Men det jobbet de gör, vårdpersonalen, jag porträtterade en undersköterska, en sjuksköterska och en läkare som jobbade under de absolut värsta månaderna, 4 månader. Och när de beskriver det de gick igenom, alltså att de knappt kommer ihåg någonting av 4 månaderna, annat än att försöka rädda liv och ja, alla döda och... Jag vet inte, jag tyckte att det var viktigt. Dessutom är det ju väldigt mycket kvinnoyrke, vårdyrke, så att det var viktigt att få fram det väldigt viktiga jobbet de gör, att vi behöver dem och vi behöver stötta dem i allt det som de tycker att vi ska göra på något sätt.
i allra högsta grad, och idag sitter vi här och väntar på vad som förväntas vara ytterligare och mycket strikta restriktioner, just därför att vi inte har tagit hand om oss. Det är en presskonferens som börjar om några minuter. En del av pengarna, Caroline, går till Fryshusets projekt för att stötta ensamma mammor. Varför kändes det extra viktigt? Det är just svårt att få uppmärksamhet i samhället. Det är så då. Nu får jag vila min axel och rygg. Jag känner att det börjar svida i ryggen här. Så. Posture, hållning. Jag tycker, ja. Just den här gruppen som inte får träffa.